Runebergskörens körskola startar på måndag, skriver ÖN. Och nu med alla de här taxireformerna och allt sånt här så känns det, tycker jag, som ett himla fräscht koncept att en kör kan starta körskola. Det är åtminstone bättre än den där vägbeskrivningen jag har i min app sådär att om 200 meter sväng till vänster. Ja, precis. Vem vill ha en röst som säger sväng till vänster om man kan ha en hel kör? Ja! Sväng till vänster! Sväng till vänster! Sväng till vänster! Sväng till vänster! Nu är det för sent.